ska vi se att killarna hittar på en lördagkväll. Spännande. Vad händer här inne då? Jeppe har somnat. Var du dåligt, Jeppe? Ja. Det är de bara för. Det är fyra köttbitarna. Jag åt det för mycket. Rusk. Ja. Jag åt det för mycket, gubben. Nej. Han tål om spriten. Vad gör du, Daniel? Kolla på verktyg. Jag letar en svar till Jeppe. Det är Jeppe också. Daniel letar alltid grejer åt Jeppe, säger det. Behöver han eller är det du som tycker det? Jeppe behöver det. Det har han själv sagt. Fy fan vad här är en lyxkutt. Oj, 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 oj. Precis likadan. Jeppe, kolla. Ingen pris. Digital, ej tillbehör. Så roligt. Håller de på mig? Det är så konstigt ljus här. Men, jo. Du var ju fin redan innan ju. Ja, tack.